Italien den 10 september 1978. Sveriges största motorsportstjärna förolyckas i en våldsam startkrasch på Monza-banan. Ronnie Peterson var och är Sveriges motorsportikon nummer ett. Vi har träffat två personer som stod honom nära. Motorjournalisten Kenneth Olausson som följde Ronnie under hans karriär och kollegan och före detta F1-föraren Reine Wiesel för att försöka förstå vem han var. Allt rörde sig egentligen om racing för honom. Han var ju snabb. Det är därför de kallar honom då Super Sweet. Han gillade tävlingar, han gillade att köra bil. Hans hobby var bland annat akvariefiskare som han hade hemma. De gillade han. Men det var motor för hela slanten. Han hade väldigt svårt egentligen att prata och tydligen även tänka på något annat än just hur han skulle få bilen att gå fortare och vilka utväxlingar och allt rörde sig egentligen om racing för honom. Ronnie körde 124 Grand Prix-tävlingar för tre olika F1-stall. Han vann totalt 10 lopp och placerade sig som bäst tvåa i VM. Under sin karriär blev han en världskändis, men väldigt få kom Ronnie in på livet. Jag och Ronnie var extrem eftersom han inte hade några andra intressen. Utan allt han pratade om rörde sig kring bilar, motorer och nästa tävling och att bli världsmästare. Det var hans stora mål. Ronnie var framgångsrik för han hade talang. Han hade en enorm talang och så började han tidigt. De första bilderna av Ronnie, det är ju på hembyggda leksaksbilar i Örebro runt huset. Han körde en traktor med en 50 kubiks motor och de bilder jag har sett där körde han på sladd redan som 7-8-åring. Han hade det redan som ung därför att hans far tävlade också som ung. Och hade dessutom ett tekniskt kunnande som gjorde att den första racerbilen Formel 3, Sveben, den byggdes med hjälp av pappa Bengt. Ronnie fick sitt genombrott i en av tidernas bästa F3-dueller inför Monacos Grand Prix 1969. Monaco-loppet var säsongens viktigaste tävling. Formel 3 på den tiden var som Formel 3000 idag, en förtävling till F1 där nya talanger upptäcktes. Det var ju så här va. Fransmännen var idoler. De var förhandstippade att vinna tävlingen. Och så fanns det då två blonda svenskar som skulle vara med i varsitt kvalhit. Ronny vann det ena kvalhitet och jag vann det andra kvalhitet. Och bara det var en stor sensation. Och sen visade det sig under tävlingen att konkurrenterna hängde ju inte med. De hade inte en chans. Utan Ronny och Reidman körde skjortan av konkurrenterna. Ja, de andra var ju långt bakom om man säger så. Så byttes vi om, vi jagade varann. Och Reine ledde nog den största delen av tävlingen. Men Ronny bidade sin tid och låg bakom och jagade Reine. Och vad som hände det var att Ronny jagade helt enkelt Reine av banan. När man kom ut ur den långa tunneln inför chikanen. Som jag uppfattade så tog inte mina bromsar ordentligt. Reine var så nervös, han glömde bromsa, körde rakt fram. Och då kom Ronny förbi. Och så släppte de inte ut mig i chikanen. Och då vann Ronny. Och jag kom tvåa. Det var väl egentligen då som genombrottet riktigt kom för oss båda två. Efter Monaco ville alla kontraktera Ronny. Colin var ju, han var ju ett geni tycker jag. Som bilbyggare var han helt otrolig. Han var innovatör, han var ju alltid först med saker och ting på den tiden. Men 73 kom han ju till Lotus och då kände han ju att det tog han ut kliv där han verkligen hade chans att hävda sig. Var med de stora killarna. Och det visade han ju också. Det behövde ju inte många tävlingar för när han vann i Frankrike 73. Colin, han hade ju sin
filosofi var ju att de skulle, när mållinjen passerade så skulle tanken vara tom och så skulle de väl förinta sig själva bilarna. Two black marks here. We've got the lad sweeping that bit of track, so if, you know, if that's roughly where you're going to start from, we'll try and give you a bit of dry track. Bilen spelar ju alltid en stor roll, det kan man ju aldrig komma ifrån. Men Ronny var fenomenalt duktig på att ta en bil som inte var fullödig och kunna klara av att köra skjortan av konkurrenterna ändå. Det var han duktig på. Han kunde alltså kompensera för problem. Han kunde köra ett varv och sen kom han in i depån och så frågade de vad var det för fel med bilen. Nej, det kunde han inte sätta tummen på sådär va. Men däremot när han körde ut igen så kunde han kompensera för de bristerna som fanns. Och det var han ensam om på den tiden skulle jag vilja påstå. Emerson, om han ställde in bilen optimalt som han ville ha den. Och sen de ställde in Ronnys bil likadant, då åkte ju Ronny fortare. Han åkte alltså närmare gränsen. Han hade en otrolig känsla, för han körde så brett. Va? Han anammade den här tekniken som han lärde sig på go-kart och köra brett. Han ställde upp bilen, kastade den in i svängen, fullt rattutslag och så höll han den på full gas. Och sen balanserade han bilen genom kurvan. Det var helt otroligt. Och de som har sett honom köra på ett ställe i England som heter Woodcock genom en sväng där. Där körde de alltså 260 km på sladd igenom. Och då kom de andra konkurrenterna, förarna in och sa, har ni sett Ronny i Woodcock? Men det var ju inte bara där. Han var ju likadant i Rouen i Frankrike, körde de Formel 2. Och där tog han av bakvingen bara för att bilen skulle bli snabbare. Men den var ju omöjlig att köra, men det brydde sig inte Ronny om. Han höll ju fullt ändå och körde på sladd istället. Arbetet med att höja säkerheten inom gladiatorsporten Formel 1 var obefintlig under 70-talet. And now Peterson has crashed for the third time today. Utvecklingen handlade uteslutande om motorer, chassi och prestanda. All möda och alla pengar lades på arbetet med att få bilarna gå fortare och fortare. Ronny hade änglavakt. Han var med om några riktiga krascher och det kunde ha gått illa för honom redan tidigt i karriären. 69 på en måleri i Frankrike körde han på en halmbal och bilen välte och fattade eld. Och då var det en vaken person där som var fram och drog ut honom. Och det hade han aldrig klarat om inte han hade fått hjälp ur bilen där. Nej, bilarna för övrigt då, vi brukar kalla dem flygande och ansjovisburkar. Det hände ju mycket dödsolyckor under den här perioden från 70 till 75. Både 70 och 71 var väldigt tragiska år. Det hände ju var och varannan vecka, var och varannat Grand Prix i alla fall, att förare dog. Under min tid som jag tävlade så tror jag fick upp nästan 50 stycken som dog. Jag var hemma hos Ronny i Monaco 75 i hans lägenhet i Monte Carlo. Och vi pratade om säkerhet och sådär. Ronny var inte nöjd. Han sa det att om det här slarvet ska fortsätta då är vi snart döda allihopa, sa han. Egentligen blev man aldrig riktigt mycket kompis med andra förare för att man ville inte komma för nära varann för att man visste ju att det kanske var kört nästa dag. I jakten på sin första VM-titel kraschar Ronny Pettersson redan i starten på Monza-banan 1978 och hans bil fattar eld. Ronny Pettersson faller i koma av de omfattande skador han ådrog sig och förklaras dagen efter kraschen död. Ronny Pettersson skrev in sig för alltid i motorhistorien som The Super Swede utan att ha vunnit ett enda världsmästerskap. Han var enormt stor och intresset var fantastiskt i Sverige. Det kom mycket folk till den tävlingen som kördes på Andertorp varje år och folk följde honom och hans äventyr hela tiden. Jämföra Ronny med Ingemar Johansson, Stenmark och Björn Borg, det är ingen överdrift.